Behandlingsprogrammet för blöde, det blir ju lagt upp av behandlarna och i samråd med patienten. För att personalisera eller individualisera behandlingen till verket så måste man känna patienten. Man måste ha en kontakt med patienten, man måste veta vedkommendes behov, vilka intresser, vilka fysiska aktiviteter vedkommende driver med. För att detta ska bli bäst möjligt så måste det vara interaktion här. Det är vår uppgift som behandlare att anbefala vad vi tror vill fungera bäst för dig. På den andra sidan så är vi helt avhängiga av patienten att detta är möjligt att genomföra. Han syns att detta hörs rimligt ut. För det viktigaste här är ju inte det vi kan tillby, men det är efterlevelsen hos patienten. Hvis inte patienten kan efterleva det vi anbefaler så är vi ju totalt misslyckas i behandlingssättningen här. Så det är väldigt viktigt att vi föreslår och med målningen visar att sådana som är det på de tidspunkten och att du vill vara bäst möjligt beskyttet att göra sådana och sådana. Så hjälper det inte att hvis inte personen genomför behandlingen, då får man genombrottsblödningar och då får man ledproblem och så massor av problem i ettertid. Så det är som sagt, detta må accepteras av personen som det föreslås för. Ja, detta baserar sig på många ting. En är blödningsmönster, alltså vilka plager den personen har i dagliga. Hur mycket behandling tränger han för att genomföra sina dagliga kvaliteter utan att det ska ha någon negativ inverkan på hans liv. Och så går det lite på hur personen omsätter de faktorkoncentraterna man faktiskt får. Vi vet att några personer, vi vet att ett faktorkoncentrat i stora hela en viss halveringstid, men detta kan variera från person till person. Det vi gör då, det är ofta att ge en dos och så måler vi då faktornivåerna på olika tidspunkter för att se hur denna person omsätter denna faktorn. För då kan vi väldigt lätt regna ut när vilken dos man måste ha för att komma upp till ett visst nivå. Vi kan också beräkna intervallet personen bör ha för man ska ha nästa dos för att vara optimalt beskyttet. Och detta kan vi då igen tillpassa till det aktivitetsnivå vedkommande har. Är man en aktiv idrottsutövare så tränger man gärna högre bundnivå för att få dessa genombrottsblödningarna. Och då prövar jag tillpassa det enten att gå upp i dos eller kortare intervall för nästa dos. Detta kan vi då, vi har olika faktorkoncentrater, någon då som har lite längre virketid än andra och det kan vi också att vi kan bruka den sättningen där för att tillpassa detta på optimalt. Alltså vårt mål som behandlare är att ingen ska ha blödningar nästan oavsett vad de gör.